Du är ganska övertygad om att din bästa barndomsvän Amanda alltså har en affär tillsammans med din kille. Din kille har nekat och nekat och nekat. Och nu ser det här lite som en sista utväg. Ja, exakt. Power Morgon presenterar Eriks röda rosor. I samarbete med Bodyflight. Hallå? Hallå, det är Amanda. Hej Amanda. Erik heter jag, ringer från onlinerosor.se. Aha. Hejsan, har du tid i 2 minuter? Ja, 2 minuter. Det går jättesnabbt här. Vi håller på att lansera oss själva genom att höra av oss till folk som bor i Stockholm. Vi erbjuder folk att skicka 10 röda rosor till någon de tycker om. Helt gratis. Okej. Vi tar inte några personuppgifter eller något, utan det enda du behöver lämna verkligen, det är 10 röda rosor. Vi är en nystartad liten onlinebutik här i Stockholm. Ja, visst. Har du någon som du skulle kunna tänka dig att skicka de här rosorna till? Alltså det kostar ingenting eller? Det kostar absolut ingenting, nej. Ja men det finns någon. Som heter Adrian. Adrian? Mm. Och vem är Adrian då för dig? Alltså jag visste det, du är en sån fucking jävla snake. Alltså det här är... Alltså jag fattar inte att du kan... Alltså. Jag ska säga det också, att vi har Evelina med oss, din barndomsvän Amanda. Men alltså, skämtar ni? Amanda, på riktigt, du har fan preachat för mig så jävla många gånger över liksom Fries Before Guys och allting, och så, alltså gör du så här. Evelina, det är inte som du tror. Ja men visst, det är inte som jag tror. Alltså. Eller jo, helvete. Du är en jävla orm. Alltså jag fattar inte. Jag har tappat Amanda tror jag. Hon la på där. Alltså jag skakar. För fan. Alltså fan. Alltså även om man trodde det så trodde man inte det. Alltså du vet. Men nu vet du. Alltså. Ja nej fan. Alltså du. Ja. Du häng kvar i luren om du har lust. Och så pratar vi vidare. Jag ska säga att du får. Vi har ett presentkort till Bodyflight här. Som du kan ta med en kompis och bara dra. Tänk på något annat i alla fall när du känner att du är redo för det. Men du, häng kvar i luren. Det här är Power Morgon.